Hej och välkomna till clearlife.se. Idag ska vi göra glass. Nu på sommaren så är det ju otroligt skönt att bara kunna ta någonting svalkande och också veta att det är helt fritt från gifter. Det finns väldigt mycket tillsatser och färgämnen i glass så att vi håller det enkelt. Vi har gjort så att vi har fryst banan och jordgubbar. Och sen så har vi ju också en juicemaskin som heter Green Star Elite. Och den kan man ju också förutom göra juice göra glass med, eller nötsmör med. Och idag ska vi göra glass. Jag ska bara visa här hur det ser ut med när man byter ut för del. När man gör juice så har man ju ett sånt här filter som är stål och hål i så att juicen rinner igenom. Men eftersom vi ska köra igenom hela jordgubbarna och bananerna i och att det ska komma ut helt fast det är ett mosat tillstånd så är det bra att bara ha ett solitt filter. Så! Då tycker jag att vi kör igång. Det här är en tvåaxlig metallvals och det gör att det pressas otroligt bra och effektivt här. Det är bra att man blandar både jordgubbarna och varannan banan så att det blir en vacker färg på det. Det ser ju nästan ut som en sån här mjuk glass man kan köpa i affären. Men det här är så mycket bättre. Ja, så nu ser vi här att nu har vi fått ut det mesta. Vi har låtit valsarna gå lite extra och vi har fått en helt fantastisk skål med glass. Så, då har vi gjort våran härliga glass på banan och jordgubb. Och jag ser väldigt mycket fram emot att få smaka på den här. Och vi på Clear Life, vi önskar er alla en fin sommar.